tyvärr så var det Noah som hade lyckats på, eller hur man nu säger det, Taco Cat baklänges. Det blir Taco Cat. Han såg nog det på min tröja. Han är rätt bra på engelska och på baklängesord, men då tvingas jag ge han en shoutout även fast han är min bror. Ja, men då, hej. Här är din shoutout, brorsan.